förra veckan när jag och Seppe pratade om den här veckan och skulle planera lite så här vad vi ville göra, så hade vi egentligen tänkt att idag skulle vi åka till Vän. Men det är fortfarande storm, det regnar så sjukt mycket. Så ja, det har vi ställt in. Så istället så tänkte jag ju att vi skulle ha den här kräftskivan idag. Jag hittade de här dekorationerna, vi har haft dem någon gång på en kräftskiva. Det är bara kräftor så här. Jag tänkte jag ska typ hänga det på väggen. Och sen har vi varsin hatt. Eftersom det blåser så jävla mycket och är så dåligt väder. Alltså det är sjukt kallt ute på balkongen. Så jag tänker att vi får typ tända massa ljus där ute så det blir lite varmare. Jag ska ta och påbörja sangrian som vi ska dricka för att den ska stå kyld i några timmar innan man dricker den. Jag börjar med att blanda ihop lite sockerlag. Det här är en liters karaff, så den är lite lättare och så här förstå hur mycket jag använder. Men jag börjar med att hälla i sockerlaget här. Sen så ska jag i apelsinjuice. Alltså det här är första gången jag gör sangria, så det här är lite så här prov på om det blir gott eller inte. Ta en deciliter. Jag tar två. Alltså jag tycker om när det är en väldigt söt sangria. En deciliter Sprite. Två deciliter Sprite. Alltså jag skriver upp exakt receptet nu när jag gör det också. För jag ska lägga upp det på min Instagram sen. Alltså min mat- och bak-Instagram. Så att jag har exakt hur jag har gjort. Och så ska jag fylla på med rödvin. Det här är rödvinet som vi hade på bröllopet. I med en kanelstång. Nu ska jag bara skära upp skivor av persika och apelsin och lägga i. Så ställer jag in det här i kylskåpet så får det stå kallt i några timmar. Jag har gjort färdigt den här degen. Det här ska bli alltså typ små snittar som ska in i ugnen sen. Men de ska ligga och vila i kylskåpet i minst 30 minuter för de är väldigt så lösa nu. Så att det blir lättare att skiva dem sen. Jag gjorde två stycken för jag tyckte det var lättare att liksom forma det i en bra storlek när jag gjorde den mindre. Så nu så ska jag ta en liten paus i matlagandet. För att nu är det mycket så här att vänta. Och klockan är 4 nu och vi tänkte inte äta förrän typ 5:30, 6. Så ja, jag ska bara titta lite mer på Lost. Det är väldigt spännande nu. Så här ser de ut när de är färdiga, så ska de svalna helt innan man kan toppa det med det som ska vara på. I det här receptet på
ICA så stod det att man skulle ha på smetana. Alltså jag vet typ inte ens vad det är. Jag köpte crème fraîche istället. Så jag tänkte toppa med crème fraîche, tonkaviar och rödlök. Kolla så söta de blev. Här har vi hela kalaset. Vi har de här snittarna. Sangrian jag gjorde. Vi har lite aioli. Det här är ICAs. Den är faktiskt jättegod. Vi har den här goda osten som vi älskar. Och sen ett helt fat med kräftor och räkor. Svalka sangria. Det var skört. Skört om man äter, va? Först om man. Ja, man kan äta hela egentligen. Men... det vill hon ha. Tycker du om kräfta, Emma? Oj, nu tappade du den. Du slängde ner den där, Emma, så du får hoppa ner och äta den. Vi var och slängde soporna med alltså allt skaldjursgrejs som var över och alla förpackningar och sånt. Nu på direkten. Man vill ju helst inte att det ska ligga i köket allt för länge. För alltså det börjar lukta och det luktar inte så jävla trevligt. Men klockan har hunnit bli alltså nästan 9. Och jag bara, alltså det bara så här kommer över mig. Att jag bara blir så jävla trött. Jag ska nog fixa naglarna lite. För ja, ni kan se här, det här är inte så snyggt. Jag filade dem och sånt innan. Alltså jag har börjat gilla att ha så här korta naglar som liksom... inte så här stöter i någonting. Det är bara vad jag tycker om just nu. Och sen så har jag bitit ganska mycket på mina naglar på senaste också. Det är oftast, alltså när jag inte har någonting på mina naglar. Alltså om jag inte har så här gel-lack och sånt. Så biter jag på mina naglar. Även fast jag bara har vanligt nagellack och sånt så är jag en bitare. Och nu har jag liksom haft dem så här fullt naturliga. Och någon längre period så då har jag bitit en del. Det är skönt så här när man liksom, när man lagar mat och typ bakar. Att inte ha naglar som är i vägen. Men jag tänkte att jag skulle fixa dem med gel. Men jag vet inte om jag kanske. Om jag tar med det och sätter det i sängen så orkar jag nu göra det. Men det känns lite risky. Kommer säkert så här lyckas spilla ut typ aceton i sängen eller någonting. Jag tror nog inte jag gör det. Utan jag målar bara med vanligt nagellack den här gången. Så får jag göra med gel-nagellack en annan dag. Jag bestämde mig för att jag ska måla med den här från Depend. Det här är liksom inget riktigt nagellack. Utan det är mer typ så här vårdande lack med lite färg i sig, men jag tycker den är väldigt fin. Nu har jag hunnit komma till säsong 2 av Lost. Några avsnitt in. Alltså det är fan skitbra. Det är liksom, alltså det är så jävla dåligt gjort egentligen. Så jävla dåligt filmat. Man ser hela tiden att de har gjort massa så här småfel. Typ så här, där när de klipper från olika scener. Där en person egentligen ska stå på ett ställe. Och så står de på andra ställe och massa sånt här. Alltså så här massa dåliga fel liksom. Men alltså det är fan skitbra ändå. Och det är, alltså det är faktiskt riktigt spännande. Så här blir det. Det blir väldigt så här naturligt. Oj, nu blir det jättemörkt. Men det här är bara ett lager. Man kan måla fler lager för att få lite mer färg. Men jag tycker, alltså detta är ganska fint ändå. Förvänta på en ljus scen. Så att ni kan se mig. Jag ska bara låta naglarna torka. Sen så ska jag smörja in fötterna. Med fotkrämen som jag visade igår. Som jag ganska nyligen har köpt. Och sen så smörjer jag in händerna. Med handkrämen. Jag testade den här. 2 eller 3 gånger igår.
Jag tyckte faktiskt om den. Jag körde den så här under dagen. Den absorberades ganska snabbt och så här och var inte särskilt kladdig. Och sen så tyckte jag även att den, alltså för att vara en tunnare kräm så återfuktade den väldigt bra. Men ja, jag ska fortsätta att använda den och se vad jag tycker under en längre period. Samma sak med fotkrämen, om den faktiskt funkar eller inte. Men det får vara allt för dagens vlogg. Imorgon ska vi till IKEA och köpa en möbel, så missa inte det. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi imorgon igen. Hejdå!